apostlalilja eller elvabladslilja. De menar att efter 11 blad så får den ett 12:e blad. Och det bladet blir en lång, lång stam och en irisliknande blomma på den. Nu ska vi se här. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så då borde den ju snart blomma den här. Den här växten hade jag i min gröna ungdom. Jag var väl bara 17-18 år och hade fått tag på en liten stickling. Och den växte och täckte upp hela fönstret, så man blev, tyckte inte riktigt, blev så konstigt. Sen visste man så lite om den. Jag visste så lite om den. Plötsligt så fick den en lång, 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 lång rör så här som stack upp. Och så högst upp var det en lilja som blommade jättefint. Och då fick jag höra att det var en sån här 12-apostellilja kallades den för. Och då menar på att det blir 11 blad och så det 12:e ska då symbolisera Jesus och de 12 apostlarna bladen. Det var, och, men jag tyckte den var så ful. För det blev ett jättelångt blad som hängde och dingla. Och när man inte känner till en sak, då tycker man att allt är ett ogräs. Så när man läser på och lär sig, då förstår man växten. Och sen så förstår man den och känner inte att det är något ogräs typ. Men jag fick den känslan då och jag tyckte inte om det. Jag tror jag gav bort den till någon som kom och besökte oss i mitt hem, barndomshem där. Och, men sen har jag för ett halvår sedan ungefär varit med i en växtgrupp där en kvinna frågade om någon ville ha en stickling från en lilja, 12-apostellilja. Och jag blev jättelycklig. För då hade jag ju läst på vad det handlade om och visste vad det var. Så jag fick en stickling som kanske var så här stor, så som de här bladen lite. Och nu har den växt och blivit så här fin. Och jag hoppas verkligen att jag kan hålla den vid liv och att den inte dör för mig. 12-apostellilja eller 11-bladsliljan. Nu vet jag ju vad det handlar om. Nu vet jag vad det är. Jag har planterat om den. Och den har fått redan rötter under som går ner i lekakulor här. Som jag alltid har i botten. Så att jag tänker inte plantera om den än. Hur mycket rötter den får där nere så tänker jag ändå inte plantera om den. För den får klara sig några år. Sådär. Och jag tror att jag har övervattnat lite. För den har börjat få lite gula blad. Och jag har klippt bort här lite grann. Då formar jag ju klippsnittet så att det ser ut som ett blad. Här också har jag klippt bort lite grann. Inför den här filmningen så måste man ju fixa till den och frisera den så att den är fin. Så, och här har jag också klippt bort lite grann. Jag misstänker att jag har övervattnat den. Nu håller jag koll på den här och nu försöker jag läsa på. Och så blir jag så glad när jag ser, titta här nere kommer ju en liten stickling. Jag tror det är faktiskt 2 sticklingar på gång där. Men jag vet också att när den blommar och får sån här irisliknande blomma, lilja, ja, så får den också skott sticklingar där vid blomman. Bredvid blomman så får den som sticklingar. Det finns mängder av människor som känner till den här växten mycket bättre än vad jag gör. Och jag är väldigt, väldigt tacksam att såna här gamla, hederliga planter finns kvar. Och det är faktiskt jätteroligt. 12-apostlalilja. Och jag har planterat den i en liten större kruka. Får vi se hur den klarar sig nu när jag tror att jag vet vad det är för någonting. Den har visst, jag tror den var blå, den liljan som blommade då för mig för när jag var 17-18 år någonting. Men jag är väldigt glad att den här har kommit i mina ägor igen. Där bak, här ser ni någonting som håller på att gå in i vintervila. Men det ska vi inte prata om nu. Det här är ju då. Det finns mycket att säga om den här. Nu hade jag tänkt avsluta det här, men nu kom det ner reklam så jag hittade inte åt stoppknappen på min mobil här. Så, då säger jag hej då och tack för att ni tittar och hoppas ni ser något intressant och blir lite inspirerad. Det är jätteroligt om ni vill sätta en tumme upp och om ni kan
subscriba, prenumerera. Ha det bra. Nu glömde jag sätta på bakgrundsmusiken, men det är så typiskt mig. Men jag ska komma ihåg det till nästa gång. Ni måste ju ha lite bakgrundsmusik när jag pratar så här. Hej då! På återseende. Hej så länge!